Hej och välkomna till Nachos och MMA. Jag heter Sebastian Wendel Martinez. Jag heter Omar Sanchez, what's up? Och vi är äntligen tillbaks. Detta är då talkshowen slash podcasten där fan och reporter möts för att hitta något form av perspektiv i mitten. Ibland funkar det, ibland inte. Ibland envisas Omar med att tippa med hjärtat och det blir som det blir. Ja, det funkar ibland. Yeah. Man måste köra med känsla ibland, grabbar. Det är jag menar. Och känsla är fan ett bra tema att börja på med helgens MMA som har varit. Fan. Vi kan börja med ja då, fredagen så var det Bellator 222. Wow. Och helt ärligt, en av de bästa Bellator-galorna kanske någonsin. Alltså, både på pappret men också riktigt bra underhållande matcher. Det galna är till och med vänner som jag vet inte kolla på det var helt insatta med att kolla på just den här galan också. Ja, men det var hype. Och på tal om hype, ni får inte glömma, vi befinner oss på Impala Streetwear på Södra Förstadsgatan 96 i Malmö. Den äldsta och bästa streetwear-butiken i denna underbara stad. Se till att titta förbi. Yeah. Feta kläder, skor, allt möjligt som ni kan behöva och vilja ha. Och än en gång, vi är glada att vår lilla sponsor har återvänt, Maritza Rocha, med... Det heter The Bolivian Twist, som sagt. Och om ni inte vet, så vet ni nu att ananas är från Bolivia. Ja, det visste inte. Så jag hoppas att ni gillar det. Det finns ananas, det finns vitlök, det är sambarellek och... gul paprika, tomat. Yeah. Får vi lov att smaka nu? Resten kommer i kommentarsfältet eller någonting sånt. Tack så mycket. Tack snälla. Okej. Okay. Det ser jättegott ut. Salud. Hermano, salud. Oh, yeah. Den mest unika salsan vi haft hittills. Faktiskt. Väldigt, väldigt god. Bolivian twist. Jag gillar det. Och det är lärorikt detta programmet. Ni kan lära er om frukthistoria också. Nej, det var jättegod, Maritza. Tack så jättemycket. Okej. Okay. Det var gott. Okej. Så i alla fall, Bellator 222, mainstream-värde. Yeah. Och jag tycker det säger en hel del om att Bellator de börjar göra rätt, alltså så som de marknadsför sig. Yeah. Och de har fått väldigt mycket kritik över det här med typ att de signar lite äldre fighters som typ Machida och sådär. Det är smart, ibland måste du det. Ja, men det är en bra idé för att nå ut till mainstream-publiken, för det är igenkännbara namn. Och det är så du drar in folk? Exakt, och de har ju ändå gjort bra av att bygga upp sina egna talanger också. Som vi kommer komma till lite i matchordning. Vi började då, först var det faktiskt titelmatch, första matchen. Kyoji Horiguchi kom från Japan för att utmana Darian Caldwell i en rematch den här gången om Bellators bantamvikts-titel. Ja. Och Jo, det var väldigt bra. Alltså, jag intervjuade ju Caldwell innan och han hade en väldigt svordomsfylld... line about, han är en väldigt passionerad man. Det han tog det nästan lite personligt. Var lite om vibbarna jag fick i intervjun. Och bara, fuck this guy, jag pitter dit. Och det märktes att han hade lite agg. Men det hjälpte inte honom här. Kyoji Horiguchi nu mästare i både Ryzen och Bellator. Väldigt imponerande. Vad säger de om han? Alltså, både Ryzen och Bellator. Ja, och jag menar Kyoji, han har mött bra motstånd. Alltså Ben Nguyen bland andra, före detta UFC-fighter. Han är ju där av en anledning. Så. Och det är nästan nu man hade velat ha tillbaka honom till UFC där kan möta, alltså tänk dig Kyoji mot, Men vem vet, UFC kanske kan göra en trade som de visar att de tydligen kan göra, du vet. Ja, bara som de med Ben Askren. Som de är trötta på, och sen hej då, du vet. Ja, så jag tror Kyoji har öppnat mångas ögon nu i alla fall och är helt rätt... en lite sådär dark horse i Bellator, men han har faktiskt, jag tror det är över 15 raka vinster nu. Juan Archuleta knockade förra detta mästaren Eduardo Dantas. Och Archuleta, han är lite av en dålis, men han går från klarhet till klarhet. Och jag hade blivit förvånad om inte han snart får titelman. Hur många fighters har du idag? Det är över 15. Så folk som tvekar. Alltså, kom igen. Du vet, jag kan knyta min sko fel en gång. Det kommer inte hända två. Så är det. Ja, det är Spaniard, och detta var precis det han behövde också, en knockout-vinst och över bra motstånd. Så, och han är en av de egna talangerna som man byggt upp väldigt bra. Väldigt, väldigt bra. Dylan Danis fick en ganska, kanske den mest hatade fighten just nu i och med att Chilson gick i pension, men det kommer vi komma till alldeles strax. Han bär ju upp sig, han har en proffsmatch och så stod han och tog de Bellator-bältarna på sig med båda två. Han fick väldigt mycket kritik för det. Vad är det för era vi har hamnat i? Vi har hamnat i sån cringe-era, man. Där folk bara är så
Du är inte rödhåla. Får jag säga rödhåla? Ja. Ja, men typ. Du får, jag får inte. Rödhålar. Nej, men alltså det är ju den här underhållningseran. Alla följer McGregor mönstret och, yeah. Och ja, Dylan Dennis tränar ju med McGregor, så det är inte så konstigt att han har den stilen också. Fick en självklar seger mot Max Humphrey som ingen någonsin hade hört talas om, eller det förmodligen kommer höra talas om efter detta. Men det där man märker ju, folk som är stödiga, som folk har lite så rykte och bakom sig, de kommer försöka lyfta fram dem, kvitta hur dumma idioter eller vilka grejer de säger. Mm. Folk kommer ändå försöka lägga dem på en fight så att de vinner, så att de kan fortsätta marknadsföra de här jävlarna. Ja, och jag menar helt ärligt, Dylan Dennis, han drar läsare, han drar tittare. Vad var det han sa att förra veckan innan han slog, så hade han dratt sin... Han hade haft någon skada i knät, han hade dratt någon ACL-tour eller vad det var, något sånt. Är inte det rätt kraftigt? Det är det. Alltså det är någonting som de flesta nog hade ställt in en match för. De hade ställt in ett helt år. Så lite cred där i alla fall, om det nu stämmer helt, men... Alltså han gör ju också rätt för sig, alltså all publicitet är bra. Absolut. Publicitet, även den som är dålig, och han sticker verkligen ut, och det är, ja alltså även om det är många som tittar för att de vill se han blir knockad, så tittar de i slutändan, och det vet jag, Scott Coker, han är en riktig businessman, alltså han sköter Scott Coker-modellen, samma som han gjorde i Strikeforce, liksom sådär fördelaktiga matchningar för dem som de bygger upp, och sen efter ett tag så testas de. Men ja, vi får se hur det går för Dennis när han faktiskt börjar möta lite rutinerade fighters. Main event, Rory McDonald togs vidare i turneringen och försvarade titeln mot Neiman Gracie. Starkt. Förlåt, innan dess, Machida Chaelsonnen. Ha, det kunde du inte glömma. Ja, alltså det var... Kände Machida-mannen, vilken brasse. Draken alltså. Är tillbaka. Ja, ja. Och speciellt efter en lite sådär ljummen prestation i sin debut i Bellator, ja. Så fick han precis vad han behövde, knockout-vinst. Och mot Chaelsonnen också, du vet. Ja. Jag tror hela världen vill knocka han. Ja. Speciellt brassarna. Speciellt brassar, för han är så jävla rövhålig. Alltså, du vet, så... Och det man visste ju att Chaelsonnen denna skulle vara för att försöka gå in, clincha, trötta ut honom, stampa på hans tår. Stampa på hans fucking tår. Är du seriös? Alltså, kan du vara med låg? Alltså seriöst? Mm. Har du inget bättre än så stamp? Alltså. Jag vet inte vad jag tycker om footstamps. Alltså, för att på ett sätt, det är inget regelbrott, men det känns smutsigare. Det känns, för att det känns lite som ett gatuslagsmål, eller alltså någonting som, man såg i skolan. Det är som att peta mig i ögonen, för mig. Det är inte samma sikte. Sak. Du tappar mig i tån, du försöker så att jag inte kan gå. Nu ser. Knäcker inte. Nej, jag diggar inte det. Jag vet inte. Ja, men det är många som inte gör det. Men i alla fall, det var en bra prestation för Machida, så nu kanske rematch mot Ryan Bader den här gången om Bellator-titeln. Vi får se. Intressant, faktiskt. Det hade varit spännande att se. Och sen då, Rory McDonald tar sig vidare. Ja, det finns ju lite om en före och efter det. Det finns ateist Rory, Canadian Psycho, och nu finns det den här troende som inte vill skada folk. Hälsa! Ja, han har, det är någonting som ändrats i honom. Det har varit en stor vändning, men... Han gjorde en bra match, bättre än sin förra prestation mot John Fitch. Han märkte att han hade lite mer hjärta i det nu. Neiman Gracie, ja han gjorde det som alla Gracies gör bra, det är ju grappling. Men det räckte inte, alltså man får se att MMA har ju utvecklats från innan. Alltså nu när folk har ordentligt brottningsförsvar och grapplingförsvar, att det räcker inte bara med att ha världens bästa submission, så man måste faktiskt få ner dem till marken först. Och Rory är liksom, han är så himla allsidig och komplett fighter. Han är veteran och han har väl sett det mesta, antar jag, du vet. Ja, exakt. Nej. Så ja, det var en väldigt kul gala, så vi fram emot nästa. Och sen dagen efter det så var det One Championship. Inga jättestora matcher, men vi fick se Yoshihiro Akiyama göra debut. Och han har, det finns någon, jag har en hatkärlek till Akiyama för att han har så fantastiskt bra judo. Som han aldrig använder. Han bestämmer sig för att bara svinga vilt. Och det var väldigt underhållande mot Aguilar Antalni, som Sebastian Kadestam tidigare har mött och besegrat. Väldigt underhållande match, men det är liksom inte det som är bra långsiktigt för din karriär. Men varför skulle han inte använda sin judo? Alltså är det någonting att han tror att han är så pass bra fighter överlag att han behöver inte använda... Ja, det är som när Damien Maia bestämde sig för att bli kickboxare. Bara för att liksom... Det där var så hemskt att se. K1 Maia. Alltså, ja, nej. Jag vet inte. Var det hans tränare? Alltså. Så han har ju kört lite liknande stil nu i alla sina senaste matcher. Så jag tror inte han kommer ändras faktiskt. Han kommer helt tränare ärlig. Kanske då. Alltså. Ja, kanske. Men samtidigt, jag tror han har den här. Så fort han får en smäll så vill han börja liksom leva. Det är lite den... Bang. Jag tror lite det. Han har den känslan. Och sen är då main event, Stamp Fairtex försvarar sin titel mot Alma Junico. Svårt att inte gilla Stamp Fairtex. Alltså hon har sin stamp dance, hon dansar in till ringen varje gång, och nu så är hon faktiskt mästare i både thai-boxning och kickboxning i One Championship. Det är något charmigt med henne alltså. Ja, men... Ja.
Och jag gillar det här att de får alla deras dubbelmästare. Alltså One Championship, vi har också... ja, han har ett jättesvårt namn. Angla Ensan, som är både mellanviktsmästare och lättviktsmästare. Nej, vad är han? Burma. Burma, just. Ja. Okay. Han är legend, hjälte i Burma. Men ja, One Championship, de är också rätt. Alltså, de delar allting väldigt, väldigt bra. De är bra på att bygga upp deras fighters, liksom, ge dem en story som de delar, som är väldigt lätt att ta åt sig. De känns som att de blir bara bättre och bättre. Ja, jag tycker så, det. Och de börjar på riktigt nu konkurrera lite med UFC. Och jag tycker nästan, det är kul att se. Jag faktiskt tycker nästan de är starkare utmanare till UFC än vad Bellator är just nu. Just för att de har frekvensen och de har den här räckvidden. De syns i typ 2 miljarder hem i Asien. Flera länder än bara UFC görs ju, absolut. Exakt. Men ja, så det var en rolig en UFC-fri helg, vilket inte händer så jätteofta. Men ja, vakuumet fylldes ganska bra. Så vi kommer ta en liten paus här, en liten reklampaus. Och sen så återvänder vi med David Jakobsson. Som vi kommer prata lite mer om Wolf Fight Promotion 2. Mm-hmm. Men lite reklam, vi återvänder efter detta. Just warming up. Så, hej och välkomna tillbaka till Nachos och MMA, Sveriges bästa och riktigt enda MMA-talkshow som ni egentligen faktiskt behöver. Så, och efter ett långt uppehåll av gästfri... vi har inte riktigt haft några gäster på ett litet tag. Kan vi äntligen glatt meddela att vi vill välkomna David Jakobsson. Välkommen. Tack så mycket. Där har vi din mick. Tack. Och så för våra, du är nog den första icke-Malmö-baserade gästen. Annars har alla hittills varit lokalt Malmö-folk. Så vi har ju liksom en ganska stor lokal Malmö-följe här som kollar showen. Så berätta lite grann, presentera dig själv lite för de som kanske inte är riktigt lika bekanta med dig. Så jag heter David då och är från Halmstad. Ursprungligen från Laholm, storstaden. Mm. Och jag är jättetusen, 10 000 invånare tror jag. Så jag är professionell fighter och tränare i Halmstad kampsport. Och nu arrangör för Wolf Fight Promotion då. Så lite allt. Jag är lite allt i allo liksom. Du är fighter-versionen av typ av mig. Och jag gör liksom skriver, klipper, allting. Allt sånt. Så först och främst är det då Nachos och MMA. Mm. Och vi vill välkomna dig med lite Nachos. Snyggt. Du har hört oss hur kritikerrostade den har varit från oss, men vi får se vad... Det var ju därför jag kom hit. Ja, exakt. Det var faktiskt en av de första frågorna han hade, typ framförallt hur är nachosen? Faktiskt, jag tror det var tredje. Ska vi se. Lite kladdigt, men den var god. Tycker om söt. Ja, det var väldigt... Jag har redan kletat ner mitt papper här med info. Nej, annars. Ja, från, vad sa du, Chile? Chile, Nicolás! Det är helt rätt att passa in här. Ja, det är bra. Här handlar vi riktigt. Vi har alla någonting att slänga på Livianerna. Nej, men så vi har World Fight Promotion 27 juli nu. Yes. Det var ju då båda två på första galan. Vi hade väldigt roligt där. Det var väldigt många roliga matcher. Framförallt, man fick ju se den här krigarandan som... Mm. Robert Nyström har, alltså, ta en hel del, Mohamed Abal är ju en riktig hårding, han slår hårt, det var det han verkligen gick på. Men krigarrätter från Robert Nyström som kom tillbaka och vann stort på hemmaplan. Ja, han är grym. Nu har det ju gått lite tid sen första galan, vad tyckte ni då om allt, World Fight Promotion 1, liksom, vad kände ni kring det och vad har ni för utvecklingspunkter att utgå från till nästa gala? Så det var generellt en väldigt, väldigt lycklig gala. Alltså lyckad gala menar jag. Mm. Så jag tror det var ordförande för domarkommittén som sa att det var den bästa första galan han har varit på. Mm. Så det var mycket, mycket positivt, men sen självklart alltid mycket
grejer som kan bli bättre. Alltid. Så det var mycket så här små administrativa saker bakom kulisserna som tyvärr ingen fick se, som kan bli mycket bättre. Och promotion kan rampas upp och ja, det är mycket. Och sen, men matcherna var bra sist och det var det som gjorde, det är det absolut viktigaste. Det har man Dana White snackat om också, att matcherna är viktigast. Det är det viktigaste i slutändan, det är ju att det var folket får se. Ju. Jag undrar, när fick du idén om att starta allt det här? Och det gick ju antagligen från One Fighter till att göra det här. Är det någonting du har tänkt själv eller har du vänner som du har gjort det med? Ja, jag har velat göra det länge, flera år. Så varje gång vi har varit ute på utomlands och tävlat och sånt, så jag tänkt bara, jag skulle nog kunna göra det här, till och med kanske till och med bättre. Mm. Och sen framförallt då, jag och Robert, vi gick aldrig några amatörmatcher. Vi blev lite utknuffade i den riktiga världen. Det är ganska ovanligt bland svenska fighters ju. De brukar ha ganska långa amatörkarriärer. Så ni hoppade in proffs direkt? Vi gick från shoot fight, det gick två stycken. Och sen proffs i Skottland. Fick stryk som man borde få om man gått, om man gått två shoot fights. Och sen då så fick vi lära oss den svåra vägen att hitta erfarenhet under tiden man går. Och det är nu först nu då som Robert har börjat vinna och som jag har börjat vinna och lite förbitt. Så i alla fall där tänkte jag då, istället att vi ska åka till Skottland och bli dittagna för att förlora mot de här monsterna. Så har vi en egen gala där vi kan kanske vinna. Kanske vinna, eller? Så ja, men min andra proffsmatch, jag hade 0-1. Jag hade tränat i två och ett halvt år och sånt. Fick jag möta en kille med 6-1, VM, silver i judo och det är sådana vi har fått möta. Du kunde ju bett om en tuffare motståndare till en annan match. Nej, då hade jag inte. Och så två veckor som Brock Lesnar var inte ledig liksom. Exakt. Okay. Så det är vår uppväg och då vill vi undvika det för för min lillebror och alla andra fighters. Mm. Ola är ju det vi gick i match sist. De matcherna var riktigt bra. Den var väldigt rolig. Men jag undrar, hur är det då? Alltså, du är där både som fighter och promoter och så ser du din bror gå match. Alltså, det måste vara i stort sett omöjligt att hålla sig partisk. Ja, ju verkligen. Mm. Det är svårt med alla grabbar, alltså med Robert och med alla av dem. Men jag tror ändå jag klarade ganska bra sist. Ja, alltså jag skriver till deras motståndare, alltså även om de möter, skriver jag till regelbundet och frågar hur de mår, hur träningen går och försöker visa min bästa sida. Och du har ju då fighting bakgrund och det är liksom, känner du att det är en viktig grej att ha som promoter också, att liksom man har lite av en större insikt i livet som fighter? Man måste nog inte ha det, men det underlättar ju. Det är ju helt klart bra och positivt, men jag tror inte man måste ha det. Jag tror det är det viktigaste intresset, att det är stort. Och sen Halmstad, det är ju väldigt mycket Stockholmsfixering när det gäller kampsport, det kan jag också tycka här. Men Halmstad har ju hittills varit relativt outforskat område gällande MMA. Det var ju Heroes som hade en gala för några år sedan. Är det en upptäckning i lite svårigheter just med typ geografisk placering och sånt vad gäller typ kanske uppmärksamhet eller sponsorer eller sådana saker? Ja, i alla fall när det kommer till själva uppmärksamheten från vissa förbund och sånt där, så är det väldigt partiskt. Inget hint, peak. Inga nämnda, inga glömda heller. Så det är, jag tror jag har skickat varenda fightposter till vissa förbund då. Okay. Skickat varenda, alltså bara försöka få svar, men det snart kommer det nog. Man måste ju bara jobba med det. Och desto mer man gör det, desto enklare blir det och fler dörrar öppnas ju, desto mer man håller på med det. Och sen är det också, det är ju ett sammanträffande också att de som har vissa andra galor, konkurrentgalor, kanske sitter i någon styrelse här och... Det kan ju vara lite halvjobbigt kan jag tänka mig. Men vi löste det ändå, första galan var slutsåld och den här blir ännu större. Ja, på tal om nästa då. Hur ser ni fram emot nästa? När kommer ni göra den? Och det var ju 27 juli då i Halmstad, Arena denna gången. Och hela fightkortet är färdigt nu. Vi har en match till som är den är godkänd, så vi får släppa den. Jag väntar på en bild från en fighter bara. Okej, okay, spännande. Vi bara ska snacka om när kameran är avstängd. Ja, exakt. Men fanns det några matcher som kanske följde igenom som ni hoppades på men som inte blev av någon anledning? Nej, vi har en match som har motståndarna strukt sig, men jag har hittat en ersättare nu. Det var han Svonmir Krail från Göteborg som är också en av de absolut mest lovande i Sverige skulle jag säga. Ja, han har haft lite bekymmer med skador och sånt som har hållit han kanske lite från rampljuset. Men definitivt, ja, en av de bästa grapplersen i den. SM-guld i boxning. Ja. SM-guld i BJJ. Och knockade nästan Martin Hamlet. Ja, precis. Han har en väldigt bra inledning där.
Okej, okay, men så Halmstad Arena nu, vad var kapaciteten på förra galan och vad är publikkapaciteten nu på denna? Förra var 700 besökare som mest och det fyller vi då. Nu går in 1500. Wow, så ni har dubblat det? Ja. Det är okej, okay, det är riktigt imponerande. Så för mellan 1000 och 1500 då. Okej, ja. Alltså vi tyckte det var jävligt bra tryck när vi satt verkligen. Märktes för hemmafightersarna speciellt och, oh, ja, ja. Och även Mohammed Abdallah hade med typ, vad var det, 50 pers, 70 biljetter. Ja, något sånt, ja. Ja, men okej, okay, så det är väldigt lovande då, men då har vi lite frågor också om typ du, ditt perspektiv som promoter och ja, också lite som fighter. Vi snackade lite innan om Dylan Danis som har fått väldigt fördelaktiga matcher. Alla vet ju att han är ju en av världens bästa BJJ-utövare. Hur tycker du om den här Scott Coker-modellen, att liksom ge dem ganska många enkla matcher i början, skapa namnet och sen gå över till lite mer etablerat motstånd? Så alltså, när det kommer till proffs, så amatör absolut inte, säger jag. Det gör man inte. Det är väl de här så jämnt som möjligt. Men i proffs, där det handlar om att bygga en karriär successivt, så då är jag ganska mycket för det. Till en viss del såklart. Eller, i boxning har de gjort det sen början. Ja, ja, exakt. För att man bygger de här stjärnorna, annars blir det inga pengar gjorda och då blir det inte så mycket av det heller. Man ser ju knappt någon main event där de inte är obesegrade. Nej, det är nej, för exakt, att exakt. De har mött liksom... Okay. Men utan det så blir det inga pengar och utan pengar blir det inga galor och det måste gå runt. Ja, ja det är så klart. Det. Alltså, det är tyvärr inte bara fansens intresse som betalar hyrorna. Liksom. Tyvärr inte. Nu var det inte på detta kortet, men en ganska kontroversiell punkt som kommit upp nu på sistone har varit då Greg Hardy som är fighters i UFC på inte denna gala men nästa gala. Hur känner du som promotor? Hade du tagit in en fighter som har ett sånt förflutet av typ kvinnomisshandel och ouppklarade rättsliga saker men som ändå är ett stort namn som ändå får många tittare? Där är det också den debatten att typ, ja, man måste gå runt men till vilken gräns? Ja, det är väldigt svår fråga generellt. Ja, exakt. Väldigt svår. om man frågar någonting om kebabsmål så är det jag väntar på den kebabfrågan. Yeah. Nej, jag vet faktiskt inte. Det är svårt att säga. Om det när möjligheten står viftar i ansiktet så är det kanske ganska svårt att säga nej. Det skulle jag gissa på, men rent spontant kan jag säga att jag vet. Men framförallt så vi kommer ju från en klubb där nästan alla har aldrig varit i denna slagsmål någonsin. Vi har hälften av oss är akademiker liksom. Robert är lärare. Robert är lärare liksom på högstadiet och jag själv examinerade fastighetsekonom nu och en galen kontrast egentligen. De som ser lugnast ut är alltid de farligaste till. Uppfostrar barnen på dagen och slåss på kvällen. Eller så det är ganska långt ifrån liksom kvinnomisshandel eller vad det var. Så, Så men när det väl när möjligheten stirrar i ansiktet så kanske man hade gett vika då. För jag känner det blev ju lite sorts hyckleri. Och det var ju just där också i en situation där en annan fighter, Rachel Ostovic, hade nyligen då, typ någon vecka innan galan, blivit själv slagen av sin kille, eller sin man. Och sen så hamnade hon ju i samma kort, han hamnade ju till och med någon fight över henne, alltså Greg Hardy. Så det där man märker ju, alltså det måste ju självklart vara svårt, för att man tänker ju på the business side av det och vad man gör ju. Men sen så sitter man och säger, ja, synd, tråkigt vad som hände Rachel. Men du hamnar ändå bakom Greg Hardy. Alltså, det är lite, inte som en fan, jag tycker också att det är, lite så, det är frustrerande att se, men man förstår ju det logiska i att det är fortfarande en business. Så man kan ju inte döma någon heller egentligen. Man kan inte döma Greg Hardy egentligen ifall han får sina chanser. Han måste ju gå ut och ta dem. Så, nej, vet du fan alltså. Okej, det var ingen lätt kebabfråga som jag trodde. Men framtidsmässigt då nu, alltså nu inväntar vi givetvis ska man säga VFP redan nu? Ja, jag försöker jag jobba in den. Ja, men bra. Ja, vi inväntar då VFP 2. Men hur ser, alltså, och det är såklart det kommer spela lite roll för framtidsplaneringen. Men vad är liksom målet? Hur många galor planerar ni liksom i år och nästa år? Så i år kan det mycket väl bli, detta blir den enda. Okay. Och sen nästa år, förhoppningsvis, kanske vi arrangerar SM. I Helsingborg eller Halmstad eller något sånt. Här nere i Sverige i alla fall, för en gångs skull. Ja. Hint, peak. Och mitt långsiktiga mål det är att istället för att köra så stora galor som många kör, som UFC och Cage Wars, så vill vi köra fler och ungefär den här storleken som vi gör nu. Okay, Kanske 800 besökare och öka upp antalet.
Så jag håller på att bygga ett starkt team runt om mig då, så man kan köra det regelbundet i flera städer. Okay. Så man kör, kan man köra till Malmö, Helsingborg, så kan jag till och med Köpenhamn någon gång. Det är min tanke på det. Det är någonting vi har snackat om lite innan. Varför har vi inte fler, alltså typ Sverige mot Danmark? Nej. Liksom galor. Det var så sjukt spännande. Nej, där är vi med. Oh, vilka hejar man på? Shit, nej ska jag. Nej, men vad är då drömmatchen att få till i VFP? Liksom, alltså kanske så realistiskt sett som möjligt. Typ inte Jesus mot Brock Lesnar, liksom, men alltså en, realistiskt sett. Vi har en drömmatch nu. Det har vi, om inte ni missat den. Vilken? Alltså, en av Sveriges bästa thai-boxare genom tiderna. Ah, ja, Samuel Bark. Samuel Bark mot Basir. Vet du det? Vänder allt på det. Safdari. Basir Safdari. Mm. Och den matchen kommer bli riktigt bra. Ja, jag kan bara säga då, för de som inte vet, Samuel Bark, extremt lovande thai-boxare, väldigt, väldigt bra striking. Mm. Som han fjäskar nu. Du kollar väl på UFC, antar jag? Ja, jag vet. Om du kan ge mig tre topfighters som du under din tid har, som du alltid kollat på och alltid tyckt om, och vilka typ så känner du att de här är några som man inte kunnat vara typ en bra, alltså ideal för andra personer som ska lära sig slåss. Och de gick emot varandra de två. Gick de emot lite? Så jag har aldrig riktigt brytt mig om så här personligt sånt. De som är dåliga förebilder, det är inte riktigt min... Det lägger inte nej, på. Alla är gjort så det, ja. När jag började kolla så var typ John Jones då. Ja. Det var ju min favorit länge. Yeah. Och nu är rakt motsats. Ben Askren också. Långt innan han var i UFC var också en av mina favoriter. Nej. Feta kroppen kommer och... Han har den där pappakroppen. Ja, exakt, exakt. Han exakt. Folk, du vet. Nej, det är en tredje skulle det vara. Den är svårare. Nej, jag vet inte om jag har en tredje faktiskt. På rak arm. Det är det Jones och Askren. Intressant vandring där. Främst då. Vad tycker du om allt det här med Jones nu på sistone? Det här med piktogram och... Det här, de här pulserande ämnet som bara råkar komma vid match. Det tror jag personligen på. Jag tror mer på de just alla där, i det fallet. Mm. Allt annat han har gjort, det... Ja, yeah, det är svårt att bortförklara. Sådär, hit and run-smitning mot en gravid kvinna. Nej, sånt som händer. Ja, yeah, exakt. Men det är många fighters som har tappat förtroende för USADA. Liksom. Alltså, det är inte bara detta, men det är lite liknande situationer med typ andra fighters som inte har fått riktigt lika milda avstängningar eller så. Ja, nej, det är... Det är pengar som talar, det är det tyvärr. Men, det är lite temat av detta, money talks. Nej, liksom. Det. Men de testar i alla fall, så det är alltid något. Okej, och vi börjar avrunda segmentet lite grann, för vi kommer ta en till reklampaus. Men för de som inte riktigt har lika bra koll då, varför ska de se till att se VFP, och på vilka sätt kan de se det utöver att vara på plats? Så förutom att se det på plats, så börjar man det. Yeah. Kan man se det på... är alltid bäst att se om man har på plats. Det vet ja, överlägset. Då är det bitv.se. Kommer det finnas pay-per-view. Ganska billigt kommer vi lägga det. Mm. Även om kortet är lite för bra, lägger det billigt. Okay. Så kommer det vara billigt. Ungefär vilken prisklass? Mellan 49 och 89 kronor. Liksom. Det är ingenting! Så det är typ... Det är en latte på Espresso House. Det är mina packar sig. Typ tre kebab här i Malmö. Ja, exakt. Och sen var första frågan, varför man vill se det. Ja, ja. Ja, nej. Alltså, har man inte kollat på MMA någon gång, då tror jag inte man riktigt förstår hur magiskt det är att vara på plats. Alltså. Mm. Ni har ju varit på en del, antar jag. Ja, ja. Ni vet ju, det är något unikt med det. Och sen stämningen där inne i Halmstad också. Ja. Med våra Halmstad Fighter-grupp, det brukar vara ganska magiskt. Ja, det snackade jag om precis också. Det var en otrolig atmosfär. Så. Ja, men definitivt. På plats Halmstad Arena eller bijtv.se. Ja, men perfekt. Då har ni allting ni behöver. Ni kan skriva ner det här och nu. Medan ni gör det kommer vi ta en liten reklampaus. Och David stannar kvar för att vi kommer snacka lite grann om den kommande stormatchen mellan Korean Zombie och Renato Moicano. Vi återvänder efter detta. You know, when I was younger, my grandmother got me started on this art called origami. Man, I love that stuff. I'd grab napkins and menus. I just fold everything everywhere, you know, little cranes and lions and zebras and stuff. The worst part about that is those paper cuts, man. Ah, those things really hurt. Came to a point where I had to find something else to do with my hands. So
Så, hej och välkomna tillbaka till Nachos och MMA med vår gäst David Jakobsson. Vi befinner oss som vanligt på Impala Streetwear, så det första skatan i Malmö. Ja, där ni bland annat kan köpa de här coola t-shirtsarna. Nu i helgen har vi då UFC Greenville. Och då har vi publikfavoriten Korean Zombie Chan Sung Jung som återvänder. För det första, David, vad tycker du om Korean Zombie och liksom hur mycket av honom har du sett? Jag tycker han är häftig han. Mm. Svårt att ogilla, va? Ja, lite sinne med hans uppehåll. Men, yeah. Men annars, nej, han såg bra ut i sin senaste match. Alltså det kanske sjukaste avslutet någonsin. Det är lite så hade man det är lite så hade man sett det i en film liksom fighten som ligger under för in en knockout på det sättet i sista sekunden man hade tänkt att det händer inte i verkligheten men det gör det. Det gör det. Men visst det är lite MMA på det sättet att jag hörde en podcast snacka om det nyligen att när det gäller MMA desto mer man vet desto mindre vet man. Verkligen. Vad är liksom lite av de andra stora skrällarna eller överraskningarna för dig på sistone? Har vi något på rak arm? Nu har jag ingen på rak arm. Ja, alltså vi har ju till exempel Rose Namajunas blev toknockad. Och det var svårt lite halvt gick i pension eller var osäker på framtiden efter det. Ja, det var väl nog det mest brutala på sistone. Eller Henry Cejudo som bara lyckas göra allt. Alltså knocka Dillashaw, slå Mighty Mouse. Jag trodde Marlon Moraes skulle vinna. Också det ser ut som det är första rundan i alla fall. Ja. Jag trodde det skulle fortsätta på det sättet. Vad hände andra rundan med Marlon Moraes? Vad hände? Alltså, förlåt. Vad fan hände? Alltså han sparkade ju sönder honom. Han gjorde skitbra. Han var på honom. Och man såg på Henry Cejudo att han höll på att tveka och höll på. Och andra rundan. Lilla jävla Henry mannen. Nej, jag är superbesviken. Men grattis till er. Fan. Märks att någon är hatare här. Men då har vi då Korean Zombie mot Renato Moicano. Hur mycket känner du till Moicano? Han har också sett sjukt bra ut i sina senaste matcher. Mm. Sjukt bra. Jag tror han kommer vinna den faktiskt. Jag tror det. Men jag tror det kommer vara ett tuff match. Mm. Jag är lite osäker där. För jag tycker det känns som att Korean Zombie, han är en sån fighter som också han slänger taktiken direkt så fort han stiger in i buren. Men han har ju stunder, man fick se det hans förra match, där han har möjlighet att hålla det smart. Och jag ser han som den fighter som har mycket mer kraft i sina slag. Och jag ser att han har större möjligheter på marken också. Det är inte många som kan låsa ut Dustin Poirier med Dustin Poiriers egen bästa submission. Det är ju kraften som vi har. Alltså, det är Jag tror också det att det beror på hur okontrollerad han är. För att när kraften är okontrollerad så kommer han missa. Yeah. Men om man kan hitta lite kontroll, lite taktik. Vi har ju sett Moicano, han kan bli träffad. Och kan bli avslutad. Och han själv kan begå en hel del taktiska misstag. Vi fick se det mot Brian Ortega. Mm. Han är på att vinna matchen och sen går på en dum nedtagning fast med guillotine. Om man försöker det mot Green Zombie så kan han nog fastna i något där också. Ja. Men ja, jag ser den ändå som ganska jämn. Omar? Med Korean Zombie för mig. Ja, okay. Domslut. Klockren tippar med hjärtat, svar där. Ja, alltså det är ju då en väldigt bra match. Vi kommer ju nu se att Frankie Edgar kommer få nästa titelchans i denna division mot Max Holloway. Vad tror du om den matchen? Jag älskar Frankie. Det kanske är nummer tre. Det är han som kommer fram. Han är MMAs egna Rocky. Men stilmässigt tror jag inte han att han har en chans i den matchen. Eller en chans såklart. Men att det inte kommer att gå bra. Fan. Ja, jag har svårt att säga han tar Holloway. Alltså det, alltså, visserligen jag trodde inte Poirier skulle ta Holloway heller för den delen. Men det var länge sedan nu. Det var länge sedan Poirier tog Holloway. Ja, det var inte så länge sedan. Det var länge sedan nu. Sluta. Hur många fighter har det gått nu sen dess? Ingen. Galor? Ja, stycken. Ja, men det är för att det är massvis på galen för tiden. Men vem ser du som det största hotet mot Holloway i fjärdeviktsdivisionen just nu? Just i fjärdevikt tror jag inte det är någon som är ett större hot. Faktiskt. Jag trodde Ortega skulle vara den som hotar mest. Nej, jag trodde han skulle få stryk faktiskt. Jag trodde att Holloway skulle vinna mot Poirier också. Ja, exakt. Men, där är fel. Men vi har en liknande i divisionen ovan. Khabib, är det någon som kan ta Khabib? Ja, kanske Dustin Poirier faktiskt. Nej, ja, du tror det. Ja. Jag tror det är Eddie Alvarez skulle vara en svår match för han, men han stack ju. Ja. Yeah.
Så. Har det inte sett jättebra ut heller på sistone? Nej, nej, det har inte gjort. Men så. Vad tror du då är segern för, nyckeln till seger för Poirier mot Khabib? Det är små detaljer i grapplingen. Typ som vi säger, alla i Quinta visar ganska bra att det finns justeringar man kan göra så man kommer närmare att liksom försämra det Khabib är bra på. Okay. Men... Det blir sådär press och se till att han inte kan hålla en bekväm distans. Ja, och det också. Och sen är det så här små saker som att istället för att insistera på en viss overhook mot buren som typ Edson Barbosa, den overhook blir nedtagen hela tiden. Då kanske man ska jobba underhooks istället. Det är sådana små grejer som den som är smart nog tror jag kan utnyttja det. Okej. Okay. Ja, men det var helgens UFC. Det är inget jättestarkt kort UFC Greenville efter detta då. Main event är ju väldigt underhållande. Ingen av oss har någonsin sett Korean Zombie i en tråkig match. Eller någonting som ens liknar en tråkig match. Vi har också John Lineker mot Rob Font, en match som kan göra en del för bantamvikt beroende på för vem som vinner där. Men ja, annars är det denna. Och då har vi Moicano och Korean Zombie. Och då måste jag ju faktiskt välja en vinnare här för att vi ska se vad majoriteten säger. mitt hjärta säger alltid Korean Zombie, men jag tror hon är lite som du att Moicano kan ta det på poäng. Jag säger som så här: Moicano på domslut eller Korean Zombie på avslut. Snyggt, snyggt. Jag lyckades undvika helt. Ja. Det var bra. Men då tackar vi så jättemycket för detta gästandet på Nachos och MMA. World Fight Promotion 2 VFP den 27 juli Halmstad Arena och då har vi main event idag Robert Nyström mot Jose Vava Kikumbu. Ja. Wow. Okay, det är en riktig promoter skills där alltså. Jag tänkte precis säga du kanske också har svårt med namnet, men nej. Nej, jag brukar kunna de bästa. Sen kom main event Svonimir Kyle från Göteborg då mot Alex från Tyskland. Vi håller namnet där. Det kom ut i dagarna nu här. För det är ny motståndare då, ersättaren. Okay. Sen har vi en titelmatch på amatör. Yeah. Oskar Gran från Kaisho i Helsingborg mot John Lundqvist. Båda två såg väldigt bra ut när vi såg dem. Båda är sjukt bra. Så det kommer bli bra. Sen har vi Gran återhämtar sig för en rejäl smäll från Thailandisik i den. Han är riktigt krig. Så det kommer bli magiskt. Och sen Daniel Bergström mot Kristoffer Hillsjö är en proffsdebut för båda. Också väldigt bra. Och sen har vi då Samuel Bark som han har redan sålt 100 biljetter så tror jag. Wow. Okej. Okay. Ja, då har vi någon att verkligen hålla ögonen på. Ja. Och sen är det min brorsa då, Ola. Han är också, han brukar ta med publiken när han slåss. Det märkte ni nog sist. Ja, verkligen. Det var, han kändes som hela publiken där på plats var hans hörna. Så. Han slickar lite på motståndarens axel och slänger folk sånt. Han är sjuk. Och sen har vi Devin igen som gick match sist också. Han går också match nu. Och ja, det är hur många matcher som helst bra, som är bra. Ja, verkligen. Kan inte mer än att hålla kanske, med. Kanske jag själv också. Ja, jag undrar lite det. När får vi se promotorn gå in i början? Jag är lite sugen på det. Ja. Jag kan tänka mig, du måste bli det också när du ser din bror köra hela tiden. Ja, jag blir väldigt sugen då. Men jag har ju varit skadad nu. Sen jag opererade mitt korsband för 4 månader sedan. Okej. Okay, jag är precis där i gränsen. Hade det varit en månad senare hade jag gjort det. Okej, okay, men... Kanske VFP3 då, eller? Ja, helt klart. Okay. Inget tvivel. Helt klart. Okej, men perfekt. Men då har vi VFP2 att se fram emot med Robert Nyström i main event. Och exklusivt nu på Nachos MMA att promotern David Jakobsson går match också på VFP3. Så ja, tack en gång för gästandet. Se till att inte minst på bi.se kan ni se den. BTV.se om ni inte är på plats. Annars ska ni givetvis ta er till Halmstad Arena och se det där. Och all info ni behöver om hur ni kan se UFC Greenville hittar ni på MMA.se också. Så ja, tack än en gång. Och ja, vi ses i nästa avsnitt. Ciao!